Jag tror att diamanterna kommer vara säkra i min... I din hand? Ja, i min hand. Diamond will be safe in your hand. Ja, visst. In my eller, hand. Egentligen kommer det inte bli... Nej, du... ja, men visst. Men alltså, tills vi använder dem. Låt inte diamanterna få veta det. De kommer bli väldigt ledsna. Nej, det får vi inte berätta för. Don't let the diamonds know the diamond is to something else, not just having them as trophies that they want them. Oj! Mer diamanter, massor! Oh my god, Mac of diamonds! It's the best diamonds. 11 stycken hittar jag i den. Oh, blockerade! It's gone, din jävla. Titta vad som är där inne. Det är sån där som en checkpoint-grej. Då! Då, din jävla ord.
Okay, then. Sen kommer jag hem i min kyrka. Jag låter inte din maten på vinkel. Direkt ner. Så de får hitta det. Jag har haft skojigt på YouTube, fast på engelska. Det är så jag fick. But don't let stick to it. Goku. Nej, Obi-Wan. Jag gillar Obi-Wan. Jag gillar Obi-Wan. Jag menar jag tycker att Qui-Gon hade varit en bättre herre. Lärare. Ja, det där är en bra scen. Jäkla hund! Vem är det? Vem är det? Oh. Vem är... Ska du hem? Eller var det Lycke som hade kommit? Ja, det var Lycke som har kommit. No, Yoda has... Yoda has joined this game. Och det kommer. Förlåt för att använda händerna och ta svärdet. Vadå? Jo, det är förlåt för att ta sitt svärd. Alltså, du kan ju ta det med handen. Vadå? Men nej, han måste krafta den för att flexa. Jag vet, han är flex. Dooku är inte... Lite. Jag menar Dooku, vet en grej, han är inte lika stark i kraften som de andra jägarna. Han är mycket mindre än... Han är en av de minst
starka i kraften. Men inte så mycket midi-chlorianer som de andra. Det är därför han sa ju så här. Den här kontesten kan inte sluta med våra lärdomar av kraften. Den måste sluta med en skicklighet på något. Så det är därför så hörde du inte. Där hör man rakt och vis på att han inte har så starka krafter. Att han måste använda sitt lasersvärd. Eller hur? Där hör man rakt på sak att han inte är så kraftfull. Jag tror inte att det finns någon sån där Ostrid.